Det jag ska berätta för er nu, det är något som aldrig har hänt mig förut. Backa! Hoppa nu! Hoppa! Vad heter det? Blocka? Det ska jag göra nu, för nu ska jag tala om att Robin här ska uppleva lite prosecco till jag. Jag är med. Oh, det var tryck i den fyrverkerien! Kupferberg-trocken. Gold edition. Det är från Germany. Ja, bitte. Ja. En mile, bitte. Och här kommer jordnötter och grejer fram också. Ah, vad gott. Nu är det fest. Mm, det är bra. Det ska det vara. Om vi kan slappna av så kan vi gå upp och bada, vet du då. Ja. Och gå upp på öl, så kan vi göra. Time för lite käk på Åstorsrökeri, ja. Där har vi bokat bord, så där ska vi gå och käka lite nu. Det blir bra, tror jag. Det tror jag blir väldigt bra. Men det blåser idag. Det är lite kallt i vinden. Nu på eftermiddagen så här. Jag tror det blir bättre imorgon på dagen. Ja, nu har vi beställt mat då, och jag måste säga, det är inte riktigt samma priser som det var i Tyskland. Men, du var du tvungen att säga det, sa sig. Vad heter det? Vi har beställt Wallenbergare, och så torskrygg, och vad beställde du, sig? Musslor har sig beställt. Så jag tror det blir jävligt bra. Och så lite bira och lite... Sivan beställde lite skumpa här också. Och Robin har dragit sig lite bröd. Det gillar vi. Ja, jag gillar också bröd. Det är gott. Och bröd. Så är jag lite Wallenbergare. Nu har vi checkat upp Sivs bröd. Det skulle hon ha till musten. Men det gör det inget. Om det inte räcker kan vi beställa mer. Och så har vi torskryggen, så också fin ut där. Ni är fina bägge två, tycker jag. Det var bra.
Pauli är aspirant på min Wallenberg. Har du goda musslor? Ja, Wallenberg var helt okej också. Alla har varit och badat utom jag. Var det skönt, Robin? Jätteskönt. Det är nog inte mer än 16 grader i vattnet, tror jag. Men de tyckte det var jätteskönt. Inte hon där då, utan jag. Kanske inte jätteskönt, nej. Nej. Jag hörde att du tyckte det var lite jobbigt att gå i vattnet. Ja, det var lite kallt, tyckte jag. Och sen kokar ju... Nudlarna nu då. Nästa grej var... Nummer två var ölen. Ja. Det står här nu. Det är jättebra. Bauta, pumpa nu! Pumpa! Jag är för sen. Ja, jag kan ta lugnt ut. Nu tar vi en rackare till här. Ja, det behövs. Tror inte det? Nej, okej. Vi kör om. Ja. Vilka goingar, va? Starta en gammal tänkulmotor och det är för jävla gött att höra ljudet. Ja, sicka goingar. De här kan jag ju tipsa dina följare om. Ja, det kan du göra. Robin har ett bra tips här. Det har jag faktiskt inte tänkt på. Det är ingen fredagsdrink. Men det är kanske en fredagsskål. Och det är en Kopparbergs vatten. Den är egentligen smaksatt med passionsfrukt och alkohol. Det är ju rätt fräckt med vatten och alkohol. Ja. Lite nyttigare, men smakar ändå gott. För den som har en midja som mig så kan det ju vara ett alternativ ju. Eller mig. Eller kanske det, ja. Ja. Bra tips, Robby. Bra tips. Alltså, vad kostar det då? 19,90 kostar den här på bolaget. Och den, hur många procent är den på? 5%. 5%? Alldeles lagom, tror jag. Ja. Och så är det mindre kalorier. Mindre kalorier. Hur mycket kalorier? Han är på drygt 90 kalorier tror jag, eller sånt, eller 80 kanske. Vad var det du kollade på en öl? Hur många kalorier var det? Ja, den kanske är på istället 200. Oj. Eller 180. Då förstår man att det är skillnad. Ja. Det är ett jävla bra tips för den som vill ha lite göttis på kvällen. Ja, det kan jag absolut tipsa om. Vi kommer bli familjen YouTuber. Oh, vi kan åka runt i världen YouTuber. Hade du något att säga för till kameran eller? Nej, det hade jag inte. Asså. Nej, kan du öppna min vinflaska, Grillo? Grillo? Grillo. Är det rödvin idag? Ja, lite grann så. Så mina vänner, nu var det dags för lite wokmat igen. Nu ska Robin och Nina och Siv och jag götta till det med lite wokis. Ja. Den är skit på den. Måste den bara 40 då? Bara, ja. Ta bara 40. Oystersås, det är bara ett måste. Oj, nu flyger min servett. Nej, oystersås. Och sen så kan jag faktiskt
rekommendera, även om det är många som kanske inte gillar det, så är det sweet chili sour sauce. Det ger en jädra god smak till det här också. Och färg. Nu får grönsakerna götta till sig en bra stund här i mitten där det är varmt. Och sen så blandar vi ihop det med nudlar också. De här nudlarna är ju förkokta så att de är ju färdiga. Oj. Så mina vänner, nu börjar det bli färdigt här. Jag tycker det ser gott ut. Och det är gott. Det är jävligt gott det här. Det är något jag kan rekommendera. En murika och så wokka kyckling med nudlar, wokgrönsaker, cashewnötter, oystersås, kinesisk soja och så vanlig chilisås. Vad säger ni mina vänner? Ska vi ta knäcka den där trockenflaskan? Jajamän! Ah, det var en billig en! Fyrverkeri! Olé! Ibland det puffar det bara. Hur har din dag varit här Nina då? Den har varit jättebra! Sol, blå himmel, båtar, god mat. Ja. Inget mer? Trevlig sällskap, gott att dricka. Absolut. Ja, det har varit bra. Det har varit bra. Ja, super. Hur har du haft det? Jättebra. Men jag har inte mycket att säga nu efter du har sagt ditt. Så att, jag håller med dig helt enkelt. Skål. Ha trevlig kväll. Tjenare på er, mina följare. Det jag ska berätta för er nu, det är något som aldrig har hänt mig förut. Framförallt känslomässigt så har jag aldrig haft den här känslan tidigare. Jag blev lite förvånad över hur både jag och Siv reagerade när det här hände. Ibland så måste man ju ta beslut som man kanske inte vet riktigt hur de påverkar en. Och det har vi gjort i det här fallet.
Och det har ni kanske redan räknat ut. Grejen är att båten som vi sitter i här nu, den är inte våran längre. Vi har sålt båten. Och det kan man ju tycka, vad är det med att sälja båten? Det är väl ingenting. Men i vårat fall är det så himla speciellt. Vi har ägt den här båten i 25 år. Vi köpte den bara ett par år efter vi träffades, jag och Siv. Så sen har vi levt i den här båten från och till hela tiden. Den har gett oss så enorma upplevelser genom året. Så att det kan man bara göra med en båt, få den typen av upplevelser. Jag vet inte om jag ska dra någon anekdot till det, men det är liksom när man är ute och långseglar och kommer till nya platser från havets sida, så att säga. Det är inte riktigt samma sak som att resa på land och komma från den sidan. Det är två skilda saker. Vi har upptäckt så mycket, sett så mycket, träffat så mycket folk och så vidare, så att det är liksom, man är rotad i den här båten. Den har burit oss fram över stora öppna hav när det har varit både dåligt väder och fint väder, och liksom gett oss så många minnen. Så de känslorna inombords som man får när man avyttrar en sån här grej, de är konstiga, de är förvånande. Det är nästan som, jag ska inte överdriva, men det är nästan som att bli av med någonting man älskar och är tillsammans med. Om ni förstår vad jag menar. Det är en underlig situation. När jag fick det definitiva beskedet och en handpenning insatt på mitt konto, så ringde jag till Siv först smsade jag henne, men då förstod hon inte riktigt, för jag var inte helt tydlig. Jag ville se om hon förstod vad jag menade, men det gjorde hon inte, så jag fick ringa upp henne. Och när jag berättade för henne att vi hade sålt båten, så blir det bara helt tyst i telefonen. Ungefär så här. Och det var, ja, det var känslorna från hennes sida som styrde det. Hon kunde inte prata. Så nu sitter vi i en situation vi aldrig har gjort förut. Det här kommer ju innebära att vi kommer ta nya steg i livet framöver. Det är ju lite därför vi har valt att sälja båten. Jag hade väl kanske inte några förhoppningar om att det skulle gå så här fort, för det har gått väldigt fort. Mycket, mycket fortare än vad jag trodde. Intresset har varit jättestort. Och nu börjar planer på något helt nytt. Och vi har ju hela tiden älskat att vara ute och resa och se nya platser och så vidare. Så att det är så det fortsatt kommer se ut, fast inte så som det har sett ut den sista tiden nu. Det här ekorrhjulet är väl kanske så att vi så småningom kommer att släppa. Och det kommer ju innefatta ganska mycket, måste jag säga. Men jag stannar vid det. Och vi kommer komma tillbaka med mera information kring detta. Nu är det näst sista dagen jag sitter i den här båten. Imorgon kommer de nya ägarna och då ska vi ut och segla. Och testa, visa segel och sådär då. Ut och prova grejerna. Och sen lämnar jag Tarsia för sista gången. Så att mycket känslor, väldigt konstigt. Vi har tömt hela båten nu på alla de privata grejerna som vi har haft i båten. Så den är mer eller mindre helt tom. Och nu ska jag göra en sista röj. Se så att jag inte har missat någonting. Och samtidigt så vill jag tacka alla våra följare för att ni är så goa och lämnar så fina kommentarer. Och att ni trycker på tummen upp. Det tycker vi är fantastiskt roligt. Vi värdesätter verkligen er som
visar att ni tycker våra filmer är roliga och intressanta. Det gör ju att vi förstår att det finns folk som gillar detta. Och därför så kommer vi fortsätta. Det är jätteroligt, skitskoj. Så än en gång, tack så hemskt mycket. Vi syns snart igen. Så ha det bra så länge.